trevligt. Tänkte att vi ska ordna till en folkfest nu när det är sportlovstider och så vidare. Men däremot så visste vi ju inte när vi planerade det att det här pandemiläget skulle förvärras betydligt. Så det blev i mindre skala. Men vi är glada att ni har kommit. Och idag så ska vi igen få se hur vårt kalasbygge växer till sig. Det har den gjort sedan början av november med en hastighet om 2 spant varannan vecka. Efter att de här 2 är lyfta på plats så kommer man ytterligare att göra 1 spant till och ligger där på spantlaven nu. Och som väl lyft på plats efter cirka en vecka. Efter det kommer spantbyggande att ta ett uppehåll i vår. Och istället kommer man att övergå till att jobba med förstäven. Så sen när den är på plats så kommer man att få en god uppfattning om hur det här fartyget kommer att se ut. Man kan med fog säga att det arbete som görs här så det är ett sätt att varna om vårt kulturarv. Galeasen var ju det som satte igång egentligen vår moderna sjöfart. Det var galeasen som satte igång bondeseglationen. Mellan åren 1850 och 1920 så byggdes det över 300 stora fartyg i trä på Åland. Så här byggde man upp ett kunnande som nästan var på väg att dö ut, men som man tack och lov återuppväckte med att man började bygga Albanus. Och som man nu fortsätter att hålla vid liv här. Det här fartyget är budgeterat till 2,4 miljoner euro. Och det kommer att till fullo finansieras av donationer. Från privatpersoner, fonder och stiftelser, föreningar, sponsorering från företag och till 25% ifrån Ålands landskapsregering. Idag kommer vi då att lyfta 2 spant på plats. Och de har då finansierats dels av personalen på Birka Cruises. Tack för det. Och dels av bröderna Lasse och Mikael Hägerström. Tack ska ni ha och hjärtligt välkomna alla. Spant nummer 10. Följer den här tjocka. Ska vi ta bort? Vänta lite då Tony. Ska vi ta bort den där listen så ställer du in efter mitten här. Ska den bak? Alltså framåt. Det går ju om vi tar bort den här så... Fan! Det var
var för mycket. Nu får ni... Det var lite mycket. Lasse, du får titta du som ser märke. Sätt den på rätt. Ja, men nu då? Sätt ner där då, Tony. Lägg ner då. Ja, jag tror... Är det bra? Först så har jag två stycken donationsintyg. Av vilka det ena är utfärdat på Lars Hägerström och det andra på Mikael Hägerström. Där det då står att de då har genom en donation bidragit till förverkligandet av en skuta på Åland. Vilket stiftelsen Emilia härmed tacksamt intygar.